Ni följer väl Blaséholmen, vår populära såpopera i riksdagsmiljö. Sex, droger och kriser på högsta politiska nivå. Möt våra aktörer i nya intriger och maktspel. På tisdag är det dags för avsnitt 369. Och han vet, jag vet ju att han vet. Och han vet att jag vet att han vet. Vad är det egentligen Gudrun vet? Som inte Mona vet? Har Gudrun fått reda på att Ingvar har AIDS? Och har han verkligen det? Det är inte alls säkert. Och vad händer efter det stora slagsmålet i finansutskottet sedan Göran avslöjat sitt grava alkoholmissbruk och erkänt att han cyklat kraftigt berusad i Vättern runt? Stackars Göran. Och hur ska Maria förklara att det är Alf som är far till hennes Olofs första barn? Jag är bara en människa med fel och brister. Och hur mår stackars Olof? Det är skit. Ska Blomman äntligen våga berätta för Mona om sin ansiktslyftning? Svar ja. Och vad tycker Olof om det? Det är skit. Ja, du får väl hålla dig undan. Du är helt lika bära. Kommer den våldsamma festen hos Party Alf och hans begynnande anabolmissbruk att förstöra den spirande romansen mellan honom och Gudrun? Och vad tycker Olof om Alfs drogproblem? Det är skit. Hur tycker Carl det känns att legalisera sitt partnerskap med Birger? Jag tycker det känns mycket bra. Och vad tycker hans nye vän Birger? Ja, just nu är det medvind, det känner vi ju. Ska Ingvar någonsin komma ur sin religiösa kris och sluta tala i tungor? Och varför tror Mona att Carl är den nye messias? Carl Bildt kan gå på vattnet. Men vad säger artisten Olof om det? Det är skit. Och slutligen, hur kommer det att gå för Mona och Ingvar i Dublin efter deras seger i Schlager-SM? Detta och mycket, mycket mer i Blaséholmen, kanal 1, tisdagar.